Jag vill fan inte åka hem. Jag vill bara dra åt helvete och åka hem. Hela mitt moders hjärta liksom svämmar ju över. Men vad fan! Det känns så jävla jobbigt just nu. Jag jämmer aldrig. Jag kommer aldrig jämmer. Den 6 september är det premiär för den svenska versionen av Biggest Loser på Kanal 4. De 14 deltagarna, som tillsammans väger närmare 2 ton, kommer att tävla att tappa så mycket vikt som möjligt. Det är ju ett program där 14 människor då ska försöka gå ner i vikt och få ett hälsosammare liv. Och det som är så speciellt med det här programmet är att det är ju på riktigt. Det handlar ju om hälsan för de här människorna, det är nästan på liv och död. De måste göra det här för att inte bli sjuka, för att inte förkorta sina liv, för att bli gladare helt enkelt. Påverkar det dig att vara med i det här programmet och hålla i det? Jag tror alla som har jobbat med det här programmet egentligen har blivit väldigt inspirerade. Att man känner att man vill komma igång och träna, man vill äta sunt, man vill komma i form. För man ser på nära håll vad det gör med människor. För att det händer någonting, inte bara fysiskt utan det händer någonting också psykiskt med de här människorna. De får en helt annan utstrålning, en helt annan närvaro. De blir gladare, lyckligare. Ja, det inspirerar dem väldigt mycket. Jag tror det kommer inspirera tv-tittarna också väldigt, väldigt mycket. För att nå sina viktmål har deltagarna hjälp av personliga tränare och dietister. Mårten Nylén har tidigare hjälpt både Petter och Josefin Bornebusch att komma i form. Och han är inte nådig mot deltagarna. Det kommer bli såna sjuka resultat, det kan jag lova. Hur mycket kan man egentligen tappa på den tiden? Det får ni se, men det jag kan säga är att jag och Tanja kommer definitivt att leverera det vi är där för. Så att det kommer bli helt galna siffror. Vad blev du mest imponerad av? Vilken prestation under programmet? Jag är nog mest imponerad av deras vilja. För att det är 14 helt fantastiska personer. Och de verkligen, de kämpar, de gråter, de blöder. Det är helt galet. De är helt fantastiska allihopa. Är du hård mot dem? Jag är hård, definitivt. Jag blir less på att vara så jävla stor.